Ja, då är det dags igen i brottets största stad Malmö. Sveriges farligaste stad Malmö. Det började redan 4:30 i morse. Södra Förstadsgatan utanför ett växlingskontor. Det visade sig att det var en skarpladdad handgranat. Så de stängde av hela gatan. Det var jag nu på morgonen tidigt. Men kvällen då, igår kväll, strax vid 11, så var där pang-pang ute på ett område som heter Lindeborg, som tidigare faktiskt har varit förskonat ifrån vilda västern. Då hittade polisen då en man som var skottskadad som satt i en bil. Han fördes till allmänna sjukhuset. Där ställdes poliser utanför akuten också. Så nu har vi alltså poliser utanför akuten också. Ifall det kommer någon och ska in och knäppa honom där inne. Vem det nu är. Sen var det en dam som hade vaknat i en lägenhet och hört smällar. Och så lät som pistolskott. Men hon tänkte inte mer på det. Men det visade sig på morgonen att det var ju kulhål i dörren. Ja. Alltså, vad var det som han den här Erik sa, att vi har det så bra i Sverige. Vi ska inte bli rädda. Och den här reportern från USA, som hade kommit till Rosengård och han tyckte det var bara haha. Jo, men det är ju så va. Och igår var jag i norra Grängesberg. Det är också coolt. Där tvättar man bilen för 99 kronor. Men det finns ju också andra rum bakom tvätterihallarna. Där finns ju allting annat också. Alla våra biltransportbilar som kör nya bilar. Ni vet att Malmö är alltså Skandinaviens stora inloppshamn för bilar runt om som kommer från hela världen. Det är ett enormt område som tar emot alla typer av bilar. Och det går biltransportbilar i skytteltrafik till hela Skandinavien. Och hur många sådana här biltransportbilar tror ni blir av med hjulen till de nya bilarna? Var hittar ni dem? Ja, men de är ju nere på norra Grängesberg igen. Ja. Nya däck och nya fälgar. Och de är ju liksom lite bakom. Det de visar är ju de gamla. Men det försvinner otroligt mycket däck och fälgar i Malmö. Man kan köpa en dunkraft på Biltema eller Harald Nyborg. Någonting sånt där. En dunkraft för 199 kronor. Två sådana så hissar du upp bilen. I luften. Det är 400 kronor för två dunkrafter. Och sen kan du stjäla då. Ja, däck och fälgar. Är det bra fälgar och däck så kan det ju kosta 2,5-3 000 kronor stycket där. Så det är ju coolt. Va? Det blir ju bra förtjänst ju. Billigt med två dunkrafter för 398 kronor. De kan man bara låta stå. Eller så släpper man hela bilen rakt ner. Ja, Sveriges farligaste stad. En mångkulturell stad med 170 olika nationaliteter som pratar 150 språk åtminstone. Och tror på allt mellan himmel och jord och helvete. Här finns tillbedjan till Gud och Jesus och Mohammed och kor och Buddha och Allah och allt mellan himmel och jord. Och dessemellan så skjuter vi lite folk. Det är ju så att de här grupperingarna och falangerna och kriminella gängen, vad det nu är för någonting egentligen, det visar ju inte medien om det är Abdullah eller det är Anders eller det är Mustafa eller det är Magnus som ligger bakom det här. Det är ju lite vänstervridet alltihopa. Men hur som helst, jag har bjudit ner den här Erik till Malmö. Ja, få honom till att åka med mig. Jag tror att jag kan visa honom saker som han trodde kanske inte ens existerade i ett svenskt land. Men jag kan visa allt ifrån Magnum 44,
som du kan köpa billigt. Bara du slantar upp så har du en pistol snabbt. Hagelgevär och ja, vi kan köpa allt i narkotikaväg. Och vi kan fixa allt. Här finns härliga bordeller med EU-flickor som inte får lov att vara här och som blir utnyttjade allt mellan himmel och jord. Och frågan är ju vem som ligger bakom detta. Ja, det kan man fråga sig. Nu var det torsdag, va? Och det är ju inte ärtor idag, va? Kanske, jag vet inte. Men jag fortsätter med mitt. Jag har en kund som ringde igen och han bor faktiskt på Södra Förstadsgatan. Det var första han sa, du, vet du vad? De spärrar av hela min gata, sa han. Han bor i en jättefin lägenhet där. Så att, ja, där var bombgruppen. Kolla handgranater. Det är härligt. Ja, det blir, som jag sa, ett rent helvete på ren skånska. Ha det!